Det vi ska göra nu, det är att vi ska, det är bara några dagar innan löning. En dag. Det är löning på måndag, det är lördag idag. Ja. Så vi ska kolla om folk, vad folk gör för pengar helt enkelt. Vi ska se om människor är beredda att raka av sig håret för pengar. Det vore gött det. Det vore riktigt gött. Jag hör lite hundra. Skulle du kunna tänka dig att raka av skägget för pengar? Inte för stunden tyvärr. Spelar ingen roll vad det är för summa eller? Nej, så länge inte över 10 000. Jag har redan en deal med några vänner. Jaha, du har det, okej. Okay. Kommer vi raka lite? Ja, det kommer vi göra halva eller vadå? Nej, men vi kör lite. Du får 500 spänn. Så rakar vi av det lite skägg. Fy fan. Kom igen, det blir kul. Ta en bärs innan så att det är lugnt. Jag har inga bärs. Men han har ju bärs. Okej, men ta en bärs nu då. Ja, det är lugnt. Vill du vara med? Fan, jag har varit i sugen. Det är löning på måndag, vet du? Ja, det är det. Då har du pengar över helgen, det är gott, vet du. Precis. Ja, men ta den här. Så jag behöver inte ta allt. Jag bara tar lite. Bara lite. Men vi rakar av det, liksom, så gör vi en snygg frisyr. Ja, det är lugnt. Nej. Du vill inte köra? Nej, skit. Du skiter ut? För 1000 spänn då? Nej, det är lugnt. Du vill inte? Du var ju skitnära nyss. Ja, jag vet, men... Ja, du kom på att jag skulle inte sagt att det var löning på måndag. Okej, okay, vi går vidare då. Men ni får ha bra. Hej, hej. Ursäkta. Skulle du kunna tänka dig att raka av håret? Nej. Men om du får pengar alltså? Nej. Det beror på hur mycket det är. Ja, men 500 spänn? Nej. 1000 spänn? Nej. Inte 1000 spänn? Nej. Får se hur mycket hår har du. Får vi raka lite här uppe bara? Nej, jag gör en klippa. Har du gjort det? Hur kommer du därifrån nu? Nej, för typ förra veckan. 1500 spänn får du? Nej, det känns inte värt det. Gör du inte det? Nej. Fan vad sjukt. Om jag innan... Du får ju fråga tjejen om det är värt det. Ja, men du då? Så du kan tänka raka av håret? Ja, okej. Ja, vi får jaga vidare. Jajamän. Ha det gött, hej. Ursäkta, skulle du kunna tänka dig att raka det på håret? Med, raka av håret? För pengar alltså? Hur tusen spänn? Nej. 500 000. Nej. Alltså nej ändå. Tjena grabbar. Tjena. Så är någon av er kan tänka er att raka av er håret för pengar? Nej, där går gränsen tror jag. Hur mycket? Men hur mycket vill du ha? Hur mycket kan man få? Ja, men vi får ju börja någonstans. Ja, men ge mig såhär... Ja, men 500 spänn. Raka av er håret för 500 spänn. Ja. Vart råkar vara det? Vi går utanför här bara och rakar av oss. Hur kort? Vi kör bara rakar av. För jag har R som går runt så här. Vi kör med sån här. Det är kort. Föber, du kör. Du är vart rakad. Men det blir väl. Ni får med på YouTube, ni kommer få knulla hur mycket ni vill. Vi kör, vi går ut och rakar oss. Mycket. 1000 spänn får du. 1000 spänn? Ja. Du har ju nästan rakat. Ja, egentligen. Det är värt det. Fattar du hur mycket fitta du kommer få? Fitta? Han kanske inte ens gillar det. Han kanske men det ser du väl på. Det är lugnt. Ska vi köra? Ja, men jag är med på det. Vi kör. Jävla gott. Perfekt. Här har du pengarna. Så tror jag att jag blåser dig. Vi kör här alltså. Ja. Filmar du eller? Ja, jag filmar. Så lutar över här bara. Oh, jävlar, vilket stöd. Du ser det ärret eller? Nej, jag ser ingenting. Och där då hade du där. Ja, det är bara var lite försiktig runt och så går det bra. Ja, det är lugnt. Jag sa att jag aldrig skulle råka mig igen. Alltså? När det kommer pengar då. Nej, men det ser bra ut alltså. Fan. Jag går ner lite. Vänta.
Så, jag är nöjd där, ja. Vad bra. Vänta, vi får ta lite, får jag bara filma en liten så ser så det blir bra. Så där, hur modellen. Så styr det så kör vi. Tack så mycket. Tack så mycket. Då, men du, har du berättat vilken... Nej, gör affärer med dig, grabben. Har du berättat vilken kanal det är på det? Nej, det är En dag med Livros. YouTube. Gå in på YouTube och kolla på det. En dag med Livros. En dag med Livros. Det kommer jag ihåg. Ja, men skitbra jobbat. Tack så mycket. Ha en bra helg då. Ursäkta. Simon, du var inte intresserad av att raka av ett hår. Nej. Inte? Nej. Du har alltså hår så mycket. Det är bara hår växer ut. Ja, jo, det är sant. Men nej, det är det inte. Okej. Okay. Inte för några pengar i världen? Nej. Okej. Okay. Ja. En miljon? Får du tacka nej? Jag har inte en miljon med mig. Nej, men ändå. 1000 spänn. 10 000. Vi frågar här. Ursäkta. Så är det någon som är intresserad av att raka av hår för pengar? Nej, nej. Inte. Alltså? Det är bara hår. Kom igen. 1000 spänn. Ja, men det växer ju inte ut. Det är klart det gör. Kom igen. Ja, okej. Nej. Du ska ge fan i och ge bud. Jag ger buden. 1000 spänn, kom igen! Vad säger du då? Men lägg av, jag vet inte vad man är. Adde sa så här. Det är ingen som kommer gå med på det. Det är ingen som kommer våga göra det. Vad tror du? Det sa jag inte. Så, jo, du sa det. Så är det nu. Några dagar innan lön. Folk gör vad som helst för pengar. Jag, inte, jag vet inte vad du pratar om. Ursäkta. Så någon inte verkligen tänker raka av i håret? Vad får man? Nej, men du får 500 spänn. Jag kom över en jävla frisyr. Ta av han kan så ska du se. Nej. Jag har gjort det för många gånger. Alltså? Ja. Men du får 1000 spänn då? Jo, det är väl. Adam, du har fulare frisyr av alla här. Adam har fulare frisyr. Men du har ju caps. Det kommer inte synas. Vi tar inte på sidorna. Vi tar bara här uppe. Ja. Adam. Är du med på? Adam, jag vet inte fan. Du kan ju vinna och köpa en caps sen för 200 spänn. Så har du 800 spänn liksom. Ja. Och så syns ingenting. Du kommer inte börja skämmas. Jag har jankat lite efter frisyr hela. Eller, vet du det? Nej. Det ser hela dagen. Nej, det blir inget mer. Du söker? Ja. Men du då? Jag var inte på. Är du inte på? Nej. Nej. Pontus. Och Janke, du gillar ju Nej. Men jag tar bara här uppe så det kommer inte synas för du har ju kaps. Du ringer Abbe. Ingenting kommer synas. Nej, för fan. Nej, det blir inget mer. Du då? Nej, har du några hår ens? Ja, det har jag. Men du var sugen. Oh, har du mer då? 1500 spänn. Nej, det tar Janke med. Han kommer inte ge, han kommer inte vilja. Nej, du inte jag heller. Du gör inte det. Nej. Varför? Du drick för 1500. Ja, du är shampoo-reklam. Vad fan, kom igen. Okej, så det är ingen som är på. Det är ändå snabba pengar liksom. Alltså du får pengar. Hur mycket då? Ja, du får 500 spänn. Nej. 1000 spänn då? 1000 spänn, vi rakar. Det är värt det, vi har redan rakat av tre stycken. Du kan ha kapsen kvar, det kommer inte synas liksom. Vi rakar bara här uppe. Gör det nog. Det är 1000 spänn. Ge han pengarna då. Han har tagit syn. 1000 spänn, du får pengarna direkt först och sen så rakar vi. Okej. Okay. Ja, det är bra. Du kommer till soporna. Här har du. Så. Slutar du över bara. Hur ser det ut? Upp lite. Så lutar det fram så. Det blir bra alltså. Det kommer det blir riktigt snyggt på det. Han passar det där. Ställ. Vänta, vi måste ta lite mer. Alltså, du passar det där. Vänta, stå still, jag ska bara ta lite runt så.
you I wanna do. No, not your body, your mind, your fool. Come here, baby. Yeah. You sexy motherfucker. Du ska ta lite på sidan. Vänta. Så. Så där. Ja, tack så mycket. Gå in på YouTube och kolla på det med. Det är en dag med livros. En dag med livros. Okej. Okay. Ja. Sök på det. Ja, tack så mycket. Ha en bra helg. Filma håret. Adde var lite bakis så vi känner att vi avrundar här, men ja, det gick ju i vägen direkt ändå liksom. Vi fick ju med två pers direkt så raka av sig håret så. Tre. Ja, ja precis. Vad vi vad har vi någon summering? Ungdomar, killar, män, typ övre tonåren, arbetslösa, går i skolan, tusen spänn, de har det, bra är mycket, kläder och så här det är mycket pengar, ja, de har pengar, eller kläder har de, ja. Men det är ju någon annan som har betalat. Ja. Och så, ja, tusen spänn, de här sista, de här grabbarna som man frågar så bara, ja, 500 spänn, nej, jävlar, nej det går inte så bara, ni får 1000 spänn, Nej, det går fan inte. 500. Nej, fy fan. Nej, jävla sjukt. Folk gör uppenbarligen vad som helst för pengar. Åtminstone rakar de av sig håret. Ja, prenumerera på kanalen om ni inte redan gör det. Tumma upp klippet, kommentera vad ni tyckte. Så ses vi i nästa video. Ha det bra. Ha det bra. Hej!